Jag hade en dröm, det här är många år sedan, jag vågar inte sätta årtal på det, men det är i kölvattnet av min upplevelse som du har hört talas om många gånger nu. Och den upplevelsen är en milstolpe i mitt liv, något som var ett före, något som var ett efter. Innan så rörde jag mig mycket i liksom sfären av att be för människor och be trons bön och tro Gud om att han skulle göra saker och ting, men såg väldigt lite hända. Tills jag hade ett dop i faderns kärlek. Jag fick ett hembesök av Gud och han döpte mig i sin ande. Och jag hörde orden, du är min älskade son i vilket jag har min fulla glädje. Det sa han inte bara till mig, utan jag tror han säger det till var och en av oss. Du är hans älskade son, du är hans älskade dotter. Och det finns en upplevelse som jag gjorde där. Och i kölvattnet av det så blev det övernaturligt. Det var som att jag doppades in i det elementet som jag var skapad till att leva i livet i anden. Sen har det varit tider då man har pikat och tider man har varit lägre. Och dagsstatusen har varit si och så där. Men det finns ett före, det finns ett efter. Det finns en upplevelse man kan göra som leder till att man manifesterar ännu mer av Guds ande. Och i den här drömmen, som jag vill bara ta dig med in i det sista här. I den här drömmen så befinner jag mig, jag är i Sverige på ett hembesök. Jag sover hemma hos en vän. Och under natten där så drömmer jag en dröm som var som Gud talade i. Och jag vet inte hur många av er som förstår det, men Gud talar väldigt mycket i drömmar. Du ser det skriftenligt genom Bibeln såklart. Och några av er har erfarenhet av det. Det betyder inte att alla drömmar är ifrån Gud. Mycket är bara att vi liksom försöker reda ut det vi har varit med om under dagen. Och våra önskningar och våra rädslor. Har du varit med om det? Men så finns det de drömmarna som stanna kvar och som du känner en profetisk uppmuntran utav. Det här är inte de här drömmarna. Och jag kliver in i ett, det är som ett auditorium, det är som en biosalong fast den är liksom som en halv cirkel så här. Jag är högst upp och så på min högra sida, på min vänstra sida så går jag ner en gång. Jag går ner mot en scen som är där framme. Det känns som det är en biosalong. Och så är det biostolar, det är såna här fina sammetsröda biostolar, väldigt detaljerat i den här drömmen. Och det som jag ser, det är att det sitter inte människor, när jag tittar till min högra sida så sitter inte människor i stolarna. Några av er har hört den här drömmen tidigare. Men det sitter bokhyllor. Det är bokhyllor fyllda med litteratur i de här biostolarna. Hur många vet att drömmar kan vara väldigt konstiga? Och det som händer är att för varje steg som jag går ner, jag är varse, jag känner att Guds kraft är påslagen. Och för varje steg så blir det starkare och starkare medan jag går mot scenen. Och så får jag kunskapens ord, jag får uppenbarelse, jag får visshet om att det finns personer som Gud vill röra vid. Jag får signalement på detta i drömmen. Och när jag kommer till scenen och delar de här sakerna så ser jag någonting spännande hända. Vilket jag tror att mitt sinne inte skulle kunna hitta på i sin egen vilda fantasi. Men ur bokhyllorna så kommer människor och går ner och responderar på det de känner. Och den andliga uppenbarelse, de signalement som kommer i den här drömmen. Jag vaknar upp och jag är helt beklädd, dränerad är fel att använda. Men jag är helt liksom fylld då, med samma närvaro som jag känner i drömmen. Och när jag vaknar och innan jag hinner tänka om drömmen så är det som att jag upplever Gud talar på insidan till mig. Och han säger att när människor får känna min påtagliga närvaro så kommer de revidera all kunskap som reser sig upp mot kunskapen om Guds existens och följa den känslan som jag ger dem.
Och det här är, jag tror, en profetisk bild. Och ända sedan dess så är det min erfarenhet också. Att vi har upplevt det. Att jag har mött människor, vi har bett för människor som har fått en påtaglig upplevelse av Jesus Kristus vid förbönstillfälle. Och det har gjort att de har gått ifrån att vara skeptiker, varit lite osäkra, till kanske att helt och hållet kapitulera till Jesus Kristus. Jag tror att Paulus förstod detta. Paulus argumenterade på Areopagen med filosoferna. Ja, han gjorde det, men han gjorde någonting annat också, och det känner du till. Han manifesterade den helige ande. Han säger i Romarbrevet kapitel 15 att jag vågar inte tala annat än vad Gud har gjort genom mig, genom att han har gjort under och tecken, genom andens kraft har jag till fullo predikat evangeliet och fört hedningarna till trons lydnad. Vet du vad det är? Han förstod att jag kan argumentera, jag kan apologetiskt försöka liksom överbevisa människor att det är sannolikt att kunna tro på Jesus Kristus, men till slut så måste det ändå till någonting av övernaturlig art för att bypassa all intellektuell kunskap och röra om de mest underbara känslorna i deras inre. Orkar du ett bibelord till? Tack! Jag behöver bara ett vittne. Gå nu till första Korinthierbrevet. Det är Paulus igen. Jag älskar det här ordet och vi ska läsa det på engelska också. Första Korinthierbrevet kapitel 2 och vers 4. För det kommer fram så starkt här i hans brev till Korinthierförsamlingen. Han säger, mitt tal och min predikan kom inte med övertygande visdomsord. En förmåga att övertala. Tror du att Paulus hade en förmåga att övertala? Jag tror det. Jag tror att han hade liksom talets gåva, verkligen. Men han kunde nog försökt övertala, men min predikan kom inte i övertygande av visdomsord, utan med bevisning, manifestation, i ande och kraft. Er tro skulle inte bygga på människors visdom utan på Guds kraft. Låt mig läsa på engelska för dig som förstår och sen ska jag översätta bara ett kort liten fras härifrån. Det är den amplifierade översättningen. Översättningen som är faktiskt gjord av en kvinna. En kvinna som har översatt detta. Hon har tagit de hebreiska, de grekiska orden och så har hon fyllt ut texten. För varje grekiskt ord, varje hebreiskt ord har mycket mer innebörd. Hon har kanske inte tänkt på det är rätt och det är rätt, utan hon har bara fyllt, hon har amplifierat, gjort den större texten utifrån vad orden betyder. Och lyssna här. And my language and my message, det är samma bibelord, were not set forth in persuasive, enticing, and plausible words of wisdom, but they were in demonstration of the Holy Spirit and power. A proof, ett bevis, by the Spirit and power of God operating on me and stirring the minds of my hearers, de som lyssnar, the most holy emotions and thus persuading them. Vet du vad han säger? Han säger att Guds kraft demonstrerades på mig och rörde om de mest underbara känslorna i de som lyssnades sinnen. Vet du vad det är? Det är skillnaden på en apologetisk övertalningsförmåga och smörjelsen. Vad är det jag försöker säga genom den här predikan och den här söndag förmiddagen? Jag tror att vi ännu mer, och jag har haft den slogan i mina tidigare predikningar nu under våren och in på sommaren här, att vi måste luta ännu mer och göra oss beroende av den helige ande. För lösningen är inte att möta världen på världens sätt, utan lösningen är att låta anden bypassa, gå förbi och röra om någonting på insidan.
Att ge ett ord av vishet, ge ett ord av kunskap, ge en profetisk forecast. Berätta om någonting som ingen visste. Och det är vittnesbördet om Jesus.